Jesus. Välkomna tillbaka till en ny golfigt video på min kanal. Vi spelar med Sar TV, The Kevspot och någon random jävel. Deras storebror Sandro Fefen. Och hit me hard och så hittar jag västa löst. Ja. Så så nära. Alltså jag flaggar. Ja, Jokern. Ja, du kan. Nej. Nej. Och du landade i hålet. Men åkte ut igen. Så. Åh, oh, oh, vilket trickshot jag gjorde. Det är lugnt, have faith, I got this. Fan vad du är dålig, Kevin. Det är bra, Kevin. Mycket slutskull. Vi hoppas att du har övat upp dig lite nu. Ni fick ju en bra sin runda med uppvärmning. Det ser inte så ut. För att du glömde spela in. Ja, ja. Men ni fick en uppvärmning. Ja. Så ja, vilken jävla genväg jag tror. Wow! Oh shit, kom fel håll! Snyggt, Kevin! snyggt! Jag kommer inte förbi här. Oj, vad löst. Jag svarade upp. Jaha, det fanns ett hål där borta med. Ja, du hittade... Du på ja, vägen? Där var ett hål med, ja. Ja, bra, Kevin! Jag ska alltid slow and steady. Jag vill inte spela, jag vill kolla på Kevin för fan. Jag med. Assholes. Mustafa, du måste slå som fan här. Va? Du ska över hela poolen alltså. Mustafa. Ja, Mustafa alltså. Mustafa sa. Det är Mustafa. Där ja, nu hittar du rätt. Använd V. Du är ett vet. Jag fel håll för fan. Jag ska få honom med idag kalla Sandro. Ja, Mustafa. Mustafa. Så jag så runt hörnet där borta. Mm, ja. Ran out of strokes. Mustafa. Det är bara andra banan. Ja, jag kommer få 12 på detta. Den här med. Mad? Nej, jag ska bara... Shut your mouth! Nej! Sounds like you're from Horror Island. Why are you being a cunt, sir? Yeah! Nej, kan du inte flyga där över? Ja, det var nära. Nej, det var inte. You ljuger inte för mig nu. Flyga över! Flyga över! Jadå! Kevin vann den banan. Nej, klart jag gjorde. Nej, klart nästan. Nej, nu är det någon så här konstig bana igen. Ja, det är konstig gravity på denna kan jag säga. Åh nej, varför? Hur vet du det, Joss? Du hade inte spelat den på den. För att vi är på sidan, vad fan tror du? Det är väldigt ja. Intressant. I am very suspicious right now. Hej då, Kevin. Ska man vara här nere? Nej, det skulle man inte. Nej. Jag missade. Hit skulle man. Man ska in i pyramiden. I have secret. Men what? Jadå. Men för fan sen. Jadå. Par till och med. Vi ska in i den blåa kuben. Oh my god. Inte där borta, Kevin. Så jag säger då för fan du klärar dig. Nej. Kevin, bara rätt fram där. I know these things. In i den. Kom igen. Amen. Nej, det stämmer inte. Jag gjorde inte alls på 8 strokes. Det var typ bara 4. Det här spelet är buggat. Jag vet inte ens vad som är... Hur kan du stanna där? Det är konstigt, ni står ju uppförsbacken. You tell me. Nej, för fan! Kan ni ta i lite? Oh my god! Åh, oh, det var det, Kevin.
Sandro, nu tar du i lite grann. Ja. Så ja. Så ja, det var ju inte så jävla svårt. 11 slag. Du gjorde det så från första början. Why being a cunt, Jas? Why being a cunt? It's part of his personality. Yeah, I know this. Åh jävlar vilket slag, jag åkte tillbaka hela vägen nu, Stan. Yeah! Jag också! Nej, din dumma! Blomma? Anubis huvud. Anubis, för helvete, vad gör du? Anubis, vad gör du för helvete? Så mycket danska i denna video. Nu. Så. Nej, men va? Vad fan ska man göra? Nej, så åker jag tillbaka igen. Nu så. Don't forget to rate. Jag ska ratea dig för fan. Du får minuspoäng nu. Woohoo! Nej, men vadå? Jag skulle ju fan... Jag skulle ha landat där. Ska putta Kevin. Boom. Fan, vad lång bana alltså. Kevin har ut av no strokes left. Nej, för fan! Nej! Nej! Så måste okay. Sätta den, annars är det slut nu. Nej, jag skulle förstöra för Sandro. You asshole. Det hade varit väte. Jag ser ingenting. Inte jag heller, vad ska vi? Rakt fram, för fan. Ni får zooma in om ni, det kan vara att ni är långt utzoomade. Ja, Varför gråter snälla inte? Jag blir misshandlad inte. I trappen här nere. Inte våra läsen. Det är någon gris som låter, som är väldigt läsen. Jag hör ingenting. Nej, skit i det. Oh, nej, jag flög... Oh my god, jag flög ut i slutet. Kom igen nu för fan. Help a brother out, man. Woo. Billy, help a brother out. jag kommer, vänta till mig. Jag kommer också. Nej, det ger mig. Och sorry lite men jag skulle alls. Du är för säkert att gå om mig. Landa på kanten. Nej, why are you being conscious? Jag litar inte på dig nu. Alltså, de här barnen är askonstiga. Och skitlånga dessutom. Hur fan kom du dit, Kevin? Oh my god, jag klarade det nästan. Oh my god. Hur kom du ens dit? Oj, här är barnförbjudet här inne. Den här grotta. Oh. Här är han. Oh, jag rullade på hålet. Jag kommer att bli färdig med inspelningen. Säger man på banan med massa stön och... varför jag rullade på hålet. Jag är på kanten av banan. Att du inte lär dig efter 8 slag eller? Det är samma misstag varje gång. Nu menar jag att ball rage är sönder. Nu måste du sätta detta slaget dock. Easy. No. Ja, tillbaka. Det går bra för er två alltså. Ja. Jag känner det. Heja! Okej. Nej, så studsar jag bakåt och ut. I nästan. Ska man in i det här? Det skulle man inte. Åh nej, jag var där på att komma upp där. Det är flaggan var. Nej, what? Vad ska man? Dit och Charles! Runt och uppåt och bakåt och neråt. Yeah! När hålet flyttar på sig. Are you serious? Nej, men jag kommer ju få göra detta 10 gånger.
De är nu plebs. Nej, så rullar jag över. Nej! Nej, så åker jag med dig! Karma's a bitch, so are you. No! Det tack så mycket. Nej! Nej! Jag vågade inte stanna. Fan, man kunde ju landa på kanten, det fattade jag ju inte innan. Nej, förlöst! Alltså, vad är det här? Nej, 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 nej! Jag ramlade Tom ner! Tom Jaws! Star. Men jag ligger ju så jävla dåligt varje gång. Nej, så åker jag till andra sidan! Nej! Och så åker du ner, du åker ner. Jag visste att du skulle försöka! Nej! Va? Yes! Jag åkte genom golvet ju. Jag måste sätta den. Nej, det var slut. Hej då. Helvete också. Åh, studsa rätt. Tack så mycket. Men vad? Så, kom igen. Kom igen. Nej, så trillar jag ut. God damn it. Åh nej. Åh nej. Nej, åh åh. No. Stanna här fint och slött nu. Kom igen. Kom igen. Bouncy, bouncy. Okay. Ja då, boogie. Boogie. No. Nope. No. Nope. Funkar som det är. Ja, men ni kör in i den. Ni ser den längst fram, den blåa fyrkanten. Mm. Då kommer plankan fram. Nej. No! Oh. No! No! Jag knarar din bäne! Fjorton, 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 fjorton. Anka. Åh, nu kommer Anka, ensar. Nu kommer Anka. Ja då! Jävla Anka! Alltså den här Ankan. Du får censurera streamen, eller... Ja. Alltså spånade Sar precis. Ja, det kommer bli massa fint. Quack. Ja, men vad är det här för något? Yes, rage. Nu hoppar jag fram, så. Dumma Anka. Sar ran out of time. Mufasa ran out of time. Nej. Sar ran out of patience. I can hear birdies. Sorry, that was just mine. Vad hände där, Kevin? Nothing. Oh, he just floating. Stanna, stanna, stanna. Nej, jag glömde ta fart. Om man kunde ta till ännu hållet. Jag tog lite för mycket fart. Fart. Jopp. Making my way downtown, rolling slow. How did you know? I love this song. Place is past and I'm homebound. And I need you. Nej, vad hårt jag tog i! Det var inte meningen! Vad ska man? Ja, inte dit jag åkte i alla fall. Tack för att man ska in dit. Nej, säg ingenting då! Du såg ingenting! Bling! Jag kommer inte ens förbi kanten här. Goddammit. Bogey! Det ser bra ut, Mufasa. Rakt fram där, in i hålet. För hårt. Alltså. Hålet är större än vanligt också, ändå missar du. You are the weakest thing. You are the weakest thing, säger Billy Butcherson på 100 slag. Ja, jag leder. 98 poäng. Åh, jag studsar tillbaka igen, vad fan! Oh shit, vad hände? Varför piper det? Holy shits. Och det kommer... Something's going down. What? Nu! Oh my god, Armageddon!
Vad ska man någonstans? Armageddon. Ja. Oh. Nej, flytta på dig för fan. Flytta på dig. Oh, sa du, men är att du klarade det in. Kevin, alltså, jag vill inte slå för pushpin. Nej! Det gick. Och så klarar du i alla fall. Douchebag! Don't push me, cause I'm close to the edge. I see where we're going. Pinguins. Eller? Nej, det var inte. Kottar. Var inte ens i närheten. Close enough. Almost. Hej då, Kevin. Nej, det är bra. Blä, blä, blä. Åh, oh, det kommer något att putta på way. Mig! Det är lavin här med. No, nej! Vad nära! Nej! Yes! En gång till! No! Nej! Yes, sir! Jag är ute i snön, hör jag. Goddammit! Kom igen nu, Kevin, för fan. Alla, jag är på väg. Om 45 minuter kommer jag. Jag kollar här nu, jag kommer hoppa och så kommer jag stendö. Goddammit. Oh, nej, nej. Hej då, Kevin. Ah, 12 slag. Kevin har 10 sekunder på sig. Jag har mycket tid för fan. Och 10 slag dessutom. 11. Du måste sätta den där. 3. Nej, helt åt sidan. Haja. Okej, det var inget. Jag kommer tillbaka. Välkommen tillbaka. Tack. Hi guys. Ja, du tog hela vägen runt där. Hello, Bray. Hello, Kevin. Welcome. Nej, jag åkte runt hela vägen. Ja, du är där. Hej då, också. Easy. I see. Lemon. Hur kommer jag tillbaka? Squeezy! Nej! Jag kommer inte klara den. Tänk, jag måste ta ett extra slag för dig. Alltså... Nej, jag hamnade här nere och måste slå här. What the hell? Yep. Ifrån what the hell? Nej! Jag kom på kanten! Åh, så tråkigt! Jag hatar nog det här spelet lite. Nej, men vad fan! Jag har missat... Vilken jävla idé var det här? Jag har missat målet 2 gånger. Slowly wins the race. Slowly wins the race. Nej, men vad? Jag är på 11. Åh, made it. 17 sekunder kvar. Nej. Fan! Alltså, jag är skitlångt borta. Och Sandro gjorde också fin. Nej! Och Kevin en gång till. Nej! Det var min 12:e. Nej, jag hann inte. I'm winning. One eternity later. Fan. Jag kan inte svara min planka. Det var 3 sekunder när jag ran out of strokes. Och så är han asförbannad också. Vägra prata nu. Ja. Alltså Emily var här nu så jag mutade micken. Jag skyll på henne nu. Men jag var asförbannad också. Oj fuck. Jag blev en albatros. Vad hände? Sjukt arg på den där plankan alltså. Satte du den Sandro? Ja. Oh, you dirty douchebag. Jag har missat hålet 2 gånger nu. Klänt it. Men jag kommer ju inte ens in i den där... Ja, men vad? Man spelar bättre när man är arg. Oh, you dirty bastard. Fortsätt vara arg, så. Men den där gjort. Ja, det var snyggt. Ja, det gick ju. Det var... planerat så. Oh, shit. Bye! What's going on?
Stupid coffin. I can't see anything. What's going on? We're going under the map. Är det sista hålet right där? We're being buried alive! Alla åker ner också. Hole in one! I fucking hate you guys! Hell, let's go to hell, I think. I'm going to hell. Yeah. Oh, fuck. I'm going to heaven. Screw you guys. Hole in one! Yeah. Hole in one! Nej, fuck you guys! Yeah, hole in one efter 8 timmar. Took you long enough. I am the wiener. No, I am the wiener. Jag fick propeller cap. Nej, jag var 2 poäng från dig då. Epic bunny ears, dark. Alltså 130, 132, 150. Oj. Oh, shut up you. GGVP.